I den här uppgiften ska vi förenkla följande uttryck så långt som möjligt. Och om vi börjar med det här uttrycket, inom parentes x minus 3, multiplicerat med parentesen x plus 2, dividerat med 2x minus 6. Och om vi kollar lite närmare på nämnaren så ser vi att vi kan faktorisera ut 2, eftersom både 2x och minus 6 har faktorn 2. Så vi får då, det här är lika med x minus 3, multiplicerat med x plus 2, dividerat med 2, multiplicerat med x minus 3. Och då ser vi att vi har parentesen x minus 3, både i täljaren och i nämnaren, vilket betyder att vi kan förkorta bort det, som x minus 3 dividerat med x minus 3 är lika med 1. Och kvar får vi då täljaren x plus 2 dividerat med nämnaren 2. Så det är alltså det längsta vi kan förkorta det här uttrycket. Och nästa uttryck så ser vi att även här kan vi faktorisera ut 2 i nämnaren, som både 2x i kvadrat går att dividera med 2 och även 32. Så vi får täljaren x i kvadrat plus 8x plus 16 dividerat med 2 multiplicerat med parentesen x i kvadrat minus 16, eftersom 32 dividerat med 2 är lika med 16. Och om vi tittar på täljaren så ser vi att 8 är lika med 4 gånger 2 och 16 är lika med 4 i kvadrat. Och om vi tittar på första kvadreringsregeln så ser vi att a plus b i kvadrat är lika med a i kvadrat plus 2ab plus b i kvadrat. Så vi kan alltså skriva om det här enligt första kvadreringsregeln och får då x plus 4 i kvadrat, eller går även att skriva ut båda parenteserna och få x plus 4 multiplicerat med sig själv. Och om vi tittar närmare på nämnaren så ser vi att i parentesen här så har vi x i kvadrat minus 16, vilket är samma sak som 4 i kvadrat. Och ser då konjugatregeln att a i kvadrat minus b i kvadrat är samma sak som a plus b multiplicerat med a minus b. Och så vi kan alltså skriva om den här parentesen till x plus 4 multiplicerat med x minus 4. Eftersom det här x plus 4 multiplicerat med x minus 4 är lika med x i kvadrat minus 16. Och då ser vi att vi har x plus 4 både i täljaren och i nämnaren, vilket betyder att vi kan förkorta bort det. Och kvar har vi då x plus 4 i täljaren. Och i nämnaren har vi kvar 2 multiplicerat med x minus 4. Så det här är alltså svaret, eller det här är alltså förkortningen, förenklingen av det här uttrycket.